Den 26 maj är det val till Europaparlamentet. Jag vill se ett Europa som står upp för våra demokratiska värderingar. Ett Europa där trygghet på jobbet inte kan förhandlas bort. Ett Europa som är världsledande i klimatomställningen. Men det finns de som vill någonting annat. Nu kraftsamlar högerextremister i Sverige och i Europa. De ger sig på kvinnors rättigheter, rättsstatens principer. De angriper det fria ordet och akademin. Än en gång riskerar Europa att slitas isär. Vi socialdemokrater vill istället bygga ett starkare samhälle i Sverige och i Europa. Vi tror på samarbete där andra tror på splittring. Till dig som bryr dig om Sverige och Europas framtid, ta ställning med oss.